Telefonen ringer, polisen springer och letar efter mig. Men mig hittar de mig. Men min övergivna bil har ni hittat nu. Och det är ändå något, och vill ni gissa en gåta så leta i det våta, ifall ni tror att jag är där. Fredagen den 22 augusti 1952, då hittar man hans bil. På sätet i bilen så ligger två korvar av någon anledning, plus ett avskedsbrev. Och i avskedsbrevet så ger han då sin egen bild av vad det som har hänt. Tore Hedin är i den svenska kriminalhistorien känd som Hurvamannen. Historien utspelas under 50-talet i Skåne, i trakten av Hurva. Den plats som kommer att ge honom hans namn. I svensk kriminalhistoria så är han den person som har mördat flest människor faktiskt. 10 personer kommer han att mörda under det här knappa året som han är verksam med sånt. Det är en intressant person. Han lever ensam, han har föräldrar i livet, men han, och så jobbar han som fjärdingsman. Han är uppskattad på orten. Han är sån där som tycker om att ingripa och gå omkring i uniform. Och ser sig själv som ett ämne till en lysande detektiv. På kvällen den 27 november 1951 då dyker extraordinarie fjärlingsmannen Tore Hedin. Han dyker upp hemma hos en granne som är kvarnägare och bor i Körnarp. De sitter och spelar kort och pokulerar och tar väl en och annan sup också. I ett läge där senare på natten så ett obevakat ögonblick så tar Tore Hedin fram en yxa. Klockan 02.30 mördade jag kvarnägare John Folke Allan Nilsson i Körnarp samt satte fyr på hans fastighet. Skälet var behov av pengar och jag kom över 4 369 kronor vid ifrågavarande tillfälle. Och sen så cyklar han därifrån. Det finns både vittnesuppgifter och en massa underligheter som väl borde ha fått folk att spärra upp ögonen. Men Hedins kan ju så att säga förklara det i kraft av sin tjänst. Han finns ju naturligt så att säga i omgivningen. Och sedan så dyker han upp hela tiden när man utreder det här brottet. Det upptäcks ganska snart att kvarnägaren har blivit ihjälslagen innan han så att säga brann upp. Och det är polisen från Malmö som kommer dit plus med stadspolisen då som tittar på det här. Men Tore Hedin är ständigt närvarande. Vid den här tiden så kallade man alltid in fjärrskådare och det är flertal som både kallade och icke kallade som inställde sig. Och där finns en klassisk bild med en sån här fjärrskådare som han vill då känna på något föremål från platsen som har tillhört offret och sådär. Han ska få de här vibrationerna så att han kan tala om hur det ligger till och i det här fallet var gärningsmannen finns. Så, den här fjärrskådaren han håller i en bössa då. Den som har gett honom den där bössan och som är med på samma bild, det är, han står bara en halv meter ifrån honom. Det är just gärningsmannen Tore Hedin i uniform och mössa och sådär. Fjärrskådaren förklarar då för reporterna från tidningen att den här kommer han naturligtvis att hitta och sådär. På våren 1952, det är alltså några månader efter mordet på den här kvarnägaren, grannen, så då träffar han en kvinna som heter Ulla. Och den här Ulla jobbar som biträde på ett ålderdomshem. Och de inleder ett förhållande. Och på sommaren då så hyr de ett sommarställe ihop. Ulla upptäcker ganska snart att Tore har förvisso sina mörkare sidor. Så att hon tycker att han är en ganska ruggig figur. Och nu är anledningen den att jag blivit bedragen av en tös som betytt allt för mig här i livet. Hon har handlat svekfullt mot mig och det lönar jag så här.
Den 20 augusti så kommer Tore hem till henne och då har de gjort slut. Eller hon har gjort slut med honom. Han är mycket upprörd. Och han ska nu prata med Ulla. Och det där slutar då med att det går helt över styr. Och bland annat så sätter han på Ulla handbojor och misshandlar henne och sådär. Och sen försvinner han därifrån. Ulla går till doktorn. Hon vill inte göra någon anmälan. Hon är rädd och vill tona ner det här. Men doktorn blir mycket upprörd, läkaren, så att han skriver till polismästaren där nere. Och ganska omgående så tar man då Tore ur tjänst. Sedan går det med blixtens hastighet här, för bara ett dygn senare så åker han hem till sina föräldrar, Tore. Den 27 augusti klockan 22.00, klockan 24.00 slog jag ihjäl min mor och far som satte eld på huset. Därefter körde jag till den svekfulla flickan i Hörva, dit jag kom klockan 00.30. Efter att ha studerat ut lämpligt sätt slog jag ihjäl henne och hennes chef klockan 01.30. Och han är nu uppe i 5 mord. Och de fördelar sig på 3 olika tillfällen. Så att han uppfyller kriteriet även på att vara seriemördare. Och sedan avslutar han det hela med att hälla ut bensin och tända eld på ålderdomshemmet. Och i den branden så omkommer ytterligare 5 personer, de som bor där. Totalt 10 offer. Nu är klockan 04.00 den 22 augusti 1952 och nu slutar jag detta och min sorgliga levnad i hopp om att bli förstådd och förlåten av dem som kan och har möjlighet och lust därtill. Glad, lugn och sansad går jag i döden, till allt är nu uppfyllt. Tore Hedin, mördare, adress okänd.